Sara Eklund, Torslandaskolan. Du ställer upp här till ungdomsfullmäktige. Kan du berätta vad det är för frågor du vill driva? Min fråga är att samarbeta mer med andra skolor och utöka samarbetet för att lära känna mer människor och se hur andra jobbar. Och så. Vilken fördel ska det vara, kommer det att bli för de ungdomarna i Torslanda om man samarbetar mer med andra? Att Torslanda är inte så stort, så man lär känna mer människor från hela Göteborg. Det här är ju din första omgång när du ställer upp som till valet här i ungdomsfullmäktige. Vad har du för tankar om det? Jag vill vara med och påverka, liksom göra bättre för oss ungdomar och så vi får vara med och bestämma också. Är det några speciella frågor som du känner ligger riktigt varmt om hjärtat? Nej, alltså det är ju de som jag tycker är bra då, som andra har, som hjälper till att få fram dem. Lycka till då i valet här. Tack. Julia Lindvall, Torsländarskolan. Yes. Du ställer upp här på ungdomsmäktige. Kan du berätta varför du gör det? Jag ställer upp till ungdomsmäktige mest för att jag vill vara med och påverka alla frågor i Göteborg. Sen är det klart att jag har något som jag kämpar lite extra för. Men främst så är det ju för att jag vill vara med och påverka och jag tycker det är kul. Alltså allt med ungdomsmäktige. För jag var ju med i år. Och jag tycker, jag gillar verkligen det. Och jag vill bara komma in liksom. Men, vilka är de viktigaste frågorna för dig och kanske för ungdomarna i Torslanda? De viktigaste frågorna för mig är skolmaten och kollektivtrafiken. Sen är det självklart att om någon säger till mig, kan du ta upp det här, bla bla, så är det liksom jag öppen för det. Men det är det jag kommer kämpa för mest. Hur får man kollektivtrafiken från Torslanda att bli bättre? Fler bussar tycker jag verkligen. Att det ska gå oftare bussar. För nu blir det liksom, hemifrån mig går det kanske 2 gånger i timman. Så framförallt mer trafik. Och vart ska de gå? Överallt. Alltså man ska kunna ta sig vart man vill, tycker jag. Alltså lätt. Mina föräldrar får ofta köra mig till träningar och sånt. Men det skulle behövas fler. Mycket mer. Är det någonting som du tänker på? Jag tänker på att i skolan brändes ner här då. Vet inte när det var. Ett år sedan. Är det någonting som är viktigt att driva just i samband med det? Alltså jag tycker, vi har ju fått baracken nu som vi går i. Jag tycker det är bra. Jag vet inte hur vi skulle kunna få någon annan lösning heller. Men samtidigt, in i ungdomsmäktige är det inte så lätt att påverka bara Torslen. Utan det gäller att påverka något som jag rör alla i hela Göteborg för att få igenom den frågan. Men det är klart att jag ska försöka göra bättre i skolan. Men jag tycker det funkar ganska bra nu i barackerna. Jag får önska dig lycka till i valet här till ungdomsmäktige. Ja, tack så mycket. Daniel Deak, du kan berätta för mig vad det är för vilka frågor som du jobbar med i ungdomsfullmäktige. Den viktigaste frågan är nog gratis kollektivtrafik. Ställer jag upp till val på sist och gör även i år igen. Och då är det för vilken åldersgrupp då? Alla ungdomar upp till 18 år, tänker jag. Är man under 18 så har man oftast inget jobb. Då har man ingen inkomst och det blir lite jobbigt om man ska betala för att åka i kollektivtrafiken dagligen då. Hur skulle det fungera för dina skolkompisar här på Karlaskolan om ni hade fritt kollektivtrafikkort? Jo, men det hade väl varit mycket bättre, för då tror jag samtidigt att man hade åkt mycket mer och det blir inte att man får skjuts med bilen av mamma eller pappa på helgen istället. Så åker man ju kanske med spårvagnen då eller buss. Du har varit med ett år här nu i ungdomsfullmäktige. Vad är det dina erfarenheter av det? Jag har ju lärt mig mycket om hur Göteborg styrs, vilka som styr, varför det blir som det blir. Vi har fått igenom en bra sak tidigare. Det har ju varit det här med 3 timmar längre på busskorten då. Och jag tror det är bra om man får igenom så att det är gratis hela tiden, inte bara en viss tid. Nu finns ju ett förslag också att man ska ha gratis på färjan över här när det inte blir någon gång cykelbro. Och det är ju också ett steg i rätt riktning. Har du några andra frågor som du tycker är viktiga för din skola eller som du vill värna om speciellt? Jag tycker det är väldigt viktigt att man är på politiken också med att ungdomar faktiskt tycker det är bra med att det blir mer lärare i skolan och mindre grupper, därför att det är bättre för både barnen och lärarna. Handlar mycket om stress och man får mer tid åt själva eleven då.
Så det är någonting jag vill vara på politikerna på, om man ska säga. Kan man gå på politikerna? Jag tänker på när man nu tar beslut här om en ny trafikled i Göteborg eller något sånt där. Kan man gå på och fråga dem, vad innebär det här för ungdomarna? Eller jag menar, man kan också fråga, vad är det för ungdomsperspektiv i olika frågor? Är det någonting som ni har funderat på? Ja, det beror väl på om det är någon fråga som rör en. Alltså, det är ju det som är det roliga, att man blir ju vald av ungdomarna i sin stadsdel. Om man väcker en fråga och väcker till diskussion till exempel kommunstyrelsen, så kanske det visar för dem att det är en viktig fråga för barnen och de unga här i Göteborg. Tack så hemskt mycket. Tack. Här har vi kansliet uppe hos ungdomsfullmäktige i Göteborg. Och här sitter det garvade gänget. Henry, vad har du att säga om? Du har ju varit med 4 år här i fullmäktige. Vad har det betytt? 3 år. 3 år, så kanske det blir ett 4:e år. Ja, det hoppas jag det blir i alla fall. Vilka andra frågor är det som är bra, tycker du? Det är bland annat det här med kultur som årets stora fråga. Det här med luften är fri, bland annat. Att vi har en laglig graffitiplank och ja, att man ska kunna få uttrycka sig öppet i det kommunala rummet, ja. Ett annat mål är kollektivtrafik i alla fall, att det kan bli gratis. För det vore en verkligen bra sak om det går att införa. Skatepark och ramper och sånt, det är frågor som vi driver med i både kulturutskottet och fritidsutskottet, tror jag. Vad är det för frågor som du känner som är viktiga att driva? Framförallt mer inflytande till ungdomar. Politiker måste höra mer vad Göteborgs ungdomar vill innan de tar beslut. Sen så är ju de här frågorna som kollektivtrafik och fritid och skolmat, alltså det är ju givet. Det är ju sådana saker jag vill också arbeta med. Men prioritet 1 är mer inflytande till unga. Det finns ju en fin bild här i rummet på alla politiker här i stan. Mm. Vilken kontakt har ni med dem och hur kan ni påverka de politiker som sitter i kommunfullmäktige? Det tror jag att vi för dialoger med dem. Själv så har jag bra kontakt med vissa av dem. Men som sagt, om det är någon fråga som de måste vara med och besluta om, så kommer vi ta kontakt med dem och föra diskussion med dem. Ja, men vi har ju en referensgrupp där vi träffas. Några från kommunstyrelsen och några från de olika partierna här i staden. Träffas varje gång innan vi har ett stormöte som vi har 5 gånger om året då. Där vi träffas och går igenom alla handlingar och liknande. Där det kan få se vad för frågor det är som vi driver. Och även vad de tycker om det. Då får vi hoppas att det går bra för er nu i valet här som är den 12-22 november. Och att ni blir valda igen. Ja, lycka till. Tack.